Lärcentrum Sundsvall. Information till SFI-studerande. Studerar du SFI? Behöver du hjälp med din läxa? Är det svårt med datorn? Vill du repetera grammatik? Försöker du hitta rätt ord? Vill du träna uttal? Välkommen till Lärcentrum Sundsvall. Vi hjälper dig. Ring oss på 060 19 47 40. Maila oss på larcentrum@sundsvall.se. Boka tid med oss på sundsvall.se/larcentrum. Hitta mer information på sundsvall.se/larcentrum. Välkommen till Lärcentrum Sundsvall.